Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Snabbast från början nummer 3 Herold Das, utifrån nummer 5 Wallaby och 4 Pioneer Face. Sedan nummer 1 Victor Rush. I den första kurvan så leder nummer 3 Herold Das, fram utvändigt nummer 5 Wallaby. Där bakom finns nummer 1 Victor Rush, 4 Pioneer Face. 5 Wallaby ut efter ledning och tar den då före nummer 3 Herold Das. Galopp invändigt för nummer 2 Lady Cash. 500 meter, en 10,6. Ledare gör nummer 5 Wallaby. I rygg på ledaren finns 3 Herold Das, 3 häst 1 Victor Rush, fram utvändigt som första häst i andra spår nummer 9 Bellino B. Diskvalificerad nummer 2 Lady Cash, Sebastian Nilsson. Knappa 1400 meter kvar med nummer 5 Wallaby i ledningen. I rygg finns nummer 3 Herold Das. Via tredje spår förbättrar sig då nummer 8 Yankee Sensation. Sedan är det nummer 1 Victor Rush, 9 Bellino B, där bakom 6 Crockett Rose har i sin rygg nummer 7 Come and Dream. Invändigt också nummer 4 Pioneer Face. Upp till 1000 meter efter en 17,2 med nummer 5 Wallaby i ledning. Utvändigt nu nummer 8 Yankee Sensation. Rygg på ledan nummer 3 Herold Das, utvändigt är 9 Bellino B. Sedan är det 1 Victor Rush och 6 Crockett Rose, avslutar gör 4 Pioneer Face och nummer 7 Come and Dream. Drygt 800 meter kvar, mästarna ska strax ut på sista bortre långsidan. Leder gör nummer 5 Wallaby, halva längden för 8 Yankee Sensation. Där bakom 3 Herold Das, 9 Bellino B. Sedan är det 1 Victor Rush, 6 Crockett Rose, 4 Pioneer Face och 7 Come and Dream. Oförändrat då 550 meter från mål. Nummer 5 Wallaby och 8 Yankee Sensation. 3 Herold Das, 9 Bellino B. 1 Victor Rush, 6 Crockett Rose, 4 Pioneer Face och 7 Come and Dream. Nummer 5 Wallaby leder. 8 Yankee Sensation på utsidan. Då angriper nummer 9 Bellino B. Med i spåren också 6 Crockett Rose och nummer 7 Come and Dream. In på upploppet, 5 Wallaby, 8 Yankee Sensation, 9 Bellino B. 8 Yankee Sensation har greppet, 9 Bellino B försöker, 6 Crockett Rose försöker. Här kommer också 7 Come and Dream längst ut. Nummer 7 Come and Dream har bästa farten och är på väg att koppla greppet. Invändigt finns 9 Bellino B, men Kristoffer igen, nummer 7 Come and Dream. När var svaret i V4-3. Kristoffer, han väljer att sitta kvar bakom Come and Dream, men vi konstaterar i alla fall att det är en snygg tredje seger för dagen för Kristoffer Eriksson. Här kommer han med Come and Dream.